Och det här, den här dagen, det blir alltså ett sätt att lära känna varandra och företagarna emellan. Ja, men det är alltid så att affärer görs ju mellan människor. Företag kan skriva avtal och det är viktigt att människor träffas. Och det här är ju en del i att förse företagarna i Umeå och Örnsköldsvik med arenor att just träffas. Vi hoppas ju självklart, och vi sett redan exempel på att det börjar göras mer affärer mellan varandra. Men återigen, man måste träffas, lära känna varandra, skapa förtroende och så vidare. Peter Juneblad, näringslivschef i Örnsköldsvik, intervjuad av Lennart Sundvall. Så vädret, det väntas mulet väder och under eftermiddagen regn snurrar från söderifrån. I de inre delarna av länet kan snö eller blöt snö förekomma. Temperaturer från 2-5 grader och sydlig vind. Det var länsnyheterna med Fredrik Gavelin. Förmiddag i P4, Västernorrland. Två stora rättegångar pågår i länet idag och om några minuter får vi en direktrapport från den ena. Knivmordsrättegången i hovrätten i Härnösand. Och så kör vi en ny omgång av Bit för bit. Hör du skrot?